Hur kan jag själv mäta om en vändplats klarar kraven för den vägstandard jag har tänkt mig? På skogsbilvägar kan man använda sig av tre typer av vändplatser. Vändplan, vändficka och vändslinga. Allt man behöver för att mäta upp vändmöjligheten det är ett långt måttband och biometria skrift klassning av skogsbilvägar. Vi följer nu med Jonas Karlsson som är väginventerare på biometria när han klassar upp de här tre olika typerna av vändplatser. Vi börjar med att visa hur vi mäter upp en vändplan. Först mäter vi upp mittpunkten med hjälp av ett måttband. Det gör vi genom att skatta vad vändplanen är som bredast och mäta tvärs över och dela med två. Säkerställ att du hittat mittpunkten genom att mäta radien i tre riktningar från den punkten. Justera din mittpunkt efter behov så att de tre måtten blir detsamma. Här visar det sig att vi har radien 11,5 meter och då vi ser i illustrationen i broschyren klassning av skogsbilväg att det krävs 13 meter för vändmöjlighet klass 1. Det innebär då att denna vändmöjlighet är en klass 2 där minimumkravet är 11 meter. Efter det mäter vi avståndet från mittpunkten ut mot infarten av vändplanen. Här mäter vi för en vändmöjlighet klass 2. Det vill säga 17 meter ut från mittpunkten ska vägbredden vara minst 5,5 meter. När vi summerar klassningen av den här vändplanen så ser vi att den klarar kravet för vändmöjlighet klass 2 med god marginal. Här står vi istället på en vändficka. En vändficka kan vara utformad på många olika vis. Det kan vara ett instick eller format som ett T eller ett Y. Denna vändficka har formen av ett T. Här mäter vi först upp vinkeln på vändfickan med hjälp av solen från biometrias broschyr klassning av skogsbilväg. Den mäts på samma sätt som när man mäter en kurva fast genom att uppsöka brytpunkten på respektive vändficka. Vi tar hjälp av solen och denna vändficka bedömer vi då som 100 grader. Mallen är graderad i 9 grader. Det innebär att ett varv har 400 nygrader till skillnad från vanliga grader då det går 360 grader på ett varv. Nästa mått vi kontrollerar är djupet på vändfickan åt respektive håll. Här mäter vi från mittpunkten till slutet av vändfickan åt båda hållen. Först åt ena hållet och sedan likadant åt andra hållet. Denna ficka har måtten 35 meters djup åt ena hållet. Vi mäter nog likadant åt andra hållet. Här läser vi av att den har 30 meters djup. Det krävs 30 respektive 35 meter för vändfickan ska hålla vändmöjlighet klass 1. Denna vändfickan klassas alltså som en vändmöjlighet klass 1, lastbil med släp. Vi behöver också mäta bredden på vändfickan och på vägen. För en klass 1 vändmöjlighet så räcker det med 5 meters bredd 20 meter in i fickan åt vardera håll. Och minimibredden efter 20 meter ska vara minst 4 meter. Vi ska också ha med oss vinklarna, precis som när vi mäter svängmöjligheten i en utfart. Här hade vi ju 100 graders vändficka. Och då måste vi för en klass 1 ha minst 10 meter diagonalt från mittpunkten vid kanten i vägens tänkta förlängning till innekanten på respektive kurva. Här är det över 10 meter. När vi summerar mätningen av denna vändficka så ser vi att den uppfyller alla kraven för en vändmöjlighet klass 1. Här ser ni det tredje alternativet för vändmöjlighet, en vändslinga. Vi börjar med att mäta vägbredden på slingan där vi mäter från vägkant till kant. Och i det här fallet får vi fram att vägbredden är lite drygt 6 meter. Sedan mäter vi radien. Som ni ser här har vi 6 meter i radie på ön i mitten av den här vändslingan. För att klara en klass 2 vändmöjlighet så krävs det en radie på 10 meter på ön här i mitten. Skulle man vilja ha den här klassad som en vändmöjlighet 1 så krävs det 12 meter med samma vägbredd som i detta fallet. Man ska också tänka på att det finns krav på infarten till slingan. Där krävs en vägbredd på minst 5 meter vid infarten till slingan. Som ni ser så krävs det en stor plats för att få en vändslinga godkänd. I många fall så är en vändplan eller en vändficka att föredra. Nu vet du hur du ska göra för att ta reda på om din vändplats klarar kraven för just den klass du har tänkt dig. Det finns tre typer av vändmöjlighet. Vändplan, vändficka och vändslinga. Kraven hittar du i biometrias broschyr klassning av skogsbilväg och du behöver också ett långt måttband för att kunna mäta dig till om just din vändplats håller måttet.